Yeah, a bit of... Transition. Noise. Captain Falcon mot Sirius, ju. Jag skulle önska egentligen någon sån. Och han shoutade istället. Ja, om det var mjukrätt. Tror du det? Eller kanske visst du resizer. Jag alla tryck på plus, kanske. Alla vill det som en opt. Jag är lite rätt att trycka på. Ja, det kanske. Men! Men! Oh, det är attack då! Men! Men! Åh, oh. Oh, nu håller jag det. Det var en fin DI. Det kan vi egentligen. Ja, Rickard har stylen, jag är helt enig med dig, the milkman. Så jag är straight up player. The lady killer. Du måste hälsa på satt det här var något. Jesus Christ! Jesus! Jag satt det här. Nej, jag ser det. Jag liker när du lauder, va? Ja. På kvarteren. På kvarteren som brukar inte fika upp ner. Då flyr det liksom i luften, jag tror det är jävla. Oj, den landet nästan. Det är det här med det fick du inte bort någon skin på Captain Falcon. Vi alla brukar ju Pallet Top. Självklart, jag diggar en rosa skin. Nej, det kan inte. Har du rosa skin? Ja, tack. Oj, ja, Blood Falcon. Blood Falcon. Ja. Oh, ja. Ja, det drabbt det. Det var det jag tänkte du borde på. Är det en kill throw? Han var toppen och botten. Ja, sånt då. Det vi kör att killfråga liksom på bön. Nej, det var det. Men han hade lite mer slingor. Han har knockback med mig. Knockback. Det blir det väl F och gå på plats helt uppe. Ja, det är väl lättare att killa. Det är bra, gammel. Ho! Jag tycker att vi inte kan falla till hund. Ho! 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 Alltså, han kom tillbaka. Falcon har en höj procent. Falcon har en höj procent, men... Får han en. Nej, too fast. A bear. Okej, four rare. Åh, okej. Clean spacing. Ser. Jag vill se. Ja, ser. Där då, fin punish. Det där på där då? Nej. Fin DI. Oj, jag var motsatt av han. Oj, det var nästan. Men vad kan han göra där? Kan han nolla? Ja, kan han nolla. Det var nöjd. Det är det jag tänkte mig. Men jag har 50-50 heter det där. Backer, backer. Oj. Jag går för backer. Jag tog bara på rad. Men det filmar sig. Och nu får han ett zero som kommer oss. Ja, jag har för grabbet. Åh! Nästa. Okej. Sora. Du måste byta knall. Tack. Åh, det kan hållas med mig. Vad tror du han gör? Klapp, klapp, klapp. Tror du han gör? Kanske. Sin Cloud har ju fina juggles. Fan! Det är i alla fall, det är 0. Och nu har vi på 702. Jag vet inte, jag har aldrig varit fan av Dreamland egentligen. Men jag ser att de flesta brukar en mål. Igen, den var vanlig nu. Han går för down nu. Ligger sig Dreamland egentligen på Falcon. På Falcon, ja. Speciellt när du kör så går vi forward. Nu var ju det sår och sådär. Jag kan vara för det. Oj. Åh, charge. Den var nasty. Det som bara Rixus gjorde var att ge fastfall av för långt ner. Sant. Jag plejer att göra det alltid. Ja, folk plejer att göra det med ett uhall. Jag gör det alltid på Glory. Ja, men för glory, en helt annen historie. Ja, men det er for du ikke kan kontrollere til når du hopper, fordi det er så jævlig mye lengre. Det er akkurat det. Get tilted. Jeg tilter alltid når jeg skal gjøre det. Same. Fierce. Forward smash. App smash. App smash. Cool. Hold on. Nei. Det mot selv da. Siden Captain Target suger til å være. Oi!
down here. Nei, nå... Nå kan det bli vanskelig for å sove og ta igjen. Men det er fremdeles mulig. Det er Smash 4 vi snakker om. Ja, nå skjønner jeg hva han heter med Captain Faggot. Hvordan er det? Men nå kan ikke vi si det, fordi vi er jo... E-sport. Ja, men vi skal jo liksom være en snill community. Ja, hallo? Vi var en snill community, helt til alle slemme kom. Helt til alle slemme kom? Ja, Smash 4 gjorde så mange slemme folk kom. Han er Sti Ai, hvordan gjør han det? Kickstore offstage, følger vi også. Yes. Han går offstage. Sæt. Dikstor virker litt gustig. Jeg vet ikke hva alle kaller Dikstor sånn. Dikstor. Var litt snill nå. Var litt snill nå. Dikstor er snill fyr. Åh, Anony! Han er ikke rusty, han vil bare... Ha en ny strategi, skjønner du, slik at ingen blir vant med hans spillestil. Ja, må vi update bracket, da.